mitt Stockholm i grönt. Sakta gå hem genom stan. En kyss, sen går man sakta igen. Sakta en tur genom stan. Och din natt, så på avstånd hörs skratt. Och man går hem genom stan. En doft av hö från någon ljuv skärgårdsö smyger sig tyst in till stan. Precis som din arm så lätt och så väl känns sommarens vind mot min kind. Och natten står still, den finns inte till. En tystnad, en skugga, en vind. Den är så kort, har en glide tyst bort när trastarna vaknar i stan. Klockan är två, hela himlen är blå. Sakta gå hem genom stan. Sakta hitåt ror en man i en båt. Stannar och ser på en svan. Här går vi i en tyst melodi, ensamma i hela stan. Sakta vi går genom stan. Anders, varsågod. Ja, det var lite sur där på sista tonen. Men vad gör väl det? Du tar mig tillbaka när jag på 70-talet levde min mamma i papiljotter och vi lyssnade på Selma, eller vad säger, med Monica Zetterlund, och min pappa satt och skrev storbandsgrejer. Du har verkligen jazzen i kroppen, måste jag säga. Du svävar parant fram på scenen, du känns trygg och du känns som att du är en, det är som en walk in the park för dig. Och då blir det behagligt och då blir det genuint och då blir det på riktigt, riktigt bra gjort. Ja, ja, det är helt rätt. Du har jazzen i dig och allting sitter på plats. Det enda är, det är lite för recitativt. Det blir teatraliskt. Alla ditt uttryck är helt fantastiskt, men det finns ingen undertext. Det är för teatraliskt och för lite känsla. Jag vill ha mer känsla i dig. Alltså, när du sjunger med hela din känsla i ditt hjärta, du golvar mig fullkomligen och jag känner inte att det är för mycket uppe i skallen liksom på något vis. I skallen. Så man skulle kunna säga att Nathalie inte lyssnade på farmor. För farmor din gav ett väldigt bra råd till dig, Nathalie. Hon sa, var naturlig så det är du på scen. Och jag håller faktiskt med Kirsti 100% här. Att det här blir påklistrat. Även om så här, återigen, du äger scenen, där är du tillbaka. Och du verkligen sjunger ut till publiken och tar in hela studion. Mm. Så blir det här väldigt påklistrat. Men ta med dig ändå, jag måste bara säga det. Det är så felfritt och superproffsigt. Och det är den lilla känslan, det får man jobba med. Det är liksom en liten terapigrej att sikta på. Men var inte ledsen, det var svinduktigt och tråkigt ord. Heja farmor! Mer farmor! Mer farmor!